say the mammy. Men det kanske är lite för lugnt, vi kan hajma lite till då. Kanske med lugnt, men det finns som ett tag också. Jag vill ha den här öppen då. Man vill ha den öppen, du vill inte ha den stängd. Jag röker spiff, yes. Polisen, konstapeln, jag är i väg. Stoppa inte mig. Jag är inte skada någon, okej. Men om du vill få glida så kan vi ta del av det badgen. Så kan vi snacka sen, för du har din respekt och lagen backar dig. Lagens långa arm är kortaste delen, kroppsdelen i samhällskroppen. Där fick jag fram hela skiten och hur lång är snoppen. Afrika, om du kan bevisa skadet själv. Men det är lugnt med snoppen, typ 12,5. Men det är lugnt ändå, den kretsen är total. Jag kommer in och klappar som King Kong i din stad. Klappar upp och vi toppar bro. Softa ner King Kong, ja, det är klart. Mig. Så får du splitt hela kvällen, okej? Du vet hur det är. Du står där bredvid, du ser vad jag ser. Money bang, man vill ta en sväng. Kira hundra släng, men man har inte en spänn. Nej, inte heller. Okej. Då kommer du som en äkta vän. Ängelen. Ängelen. Som en äkta vän. Har varit med i paradis och dekadens. Du är den enda som är känd. Du vet hur det känns. När det känns är det hjärtat som det bränns. Och du vet och du kollar på dig. Och du ser vad jag ser. En äkta ängel på min sida. En äkta ängel i min säng. En äkta ängel i min bäck. Jag säger till dig, men du är någonstans nu. Sover på någon annan soffa. Jag tänker på dig ofta, ja, vi kommer så. Kärlek! Kärlek! Ja, den dör ju för det är så lite batteri, måste ladda den där. Men jag kan laga för.